so was. Nej, det var den Then you can see the Klettersteig. Känner den andra hejsan, vet du? Ja, fick jobba. Och då kom hejsan i full fart. Men då vet jag inte att det betyder halvvägs, för det är så hårdare än jag säger. Så är det inte fast. För att det är bättre. Det finns ju så söt som är på en. Ja, men kan hända om det är då? Jag var väldigt förvånad.
Jag har inte sett det. Nej, jag har inte sett det.